23, Jens eller Jesper på andra böcker också. Har handlat på kredit och ska betala av ett lån varje månad i ett år. Läggningsavgiften är 195 kronor och avgiften är 35 kronor. Hur många gånger ska Jesper betala av läggningsavgiften? Det är A, ett där. Han är A där. En gång. Uppläggningsavgiften betalar man bara en gång. B. Hur många gånger ska SR betala avgiften? Det ska vara månad i ett år. 12 gånger. C. Hur mycket ska SR betala i avgifter? Så är vi 195. Addera med 12 stycken. Hur många är det? 35. Så får vi 195 adderat med 12 stycken 35. Så har vi 615. Det är ganska många också. Med tanke bara att kanske det beror på hur mycket lån man gör eller man lånar. Hur mycket kredit man lånar. Men det är det.